allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas att allt är superbra med er. Det är dags för en ny video och som ni ser här så står det utställt massor av supercoola glitterlim som jag har klickat hem från Amazon. Så vi har rosa, orange, gul, blå, lila och grön. Så idag tänkte jag testa göra de här glitterslimerna och kanske blanda lite så här unicornfärger, lite regnbågslime. Alltså jag är sjukt taggad. Jag har aldrig testat de här glitterlimmen innan och jag hoppas verkligen att det här kommer fungera nu. Så att vi sätter igång. Och självklart har ju ni chansen att tävla om de här slimen. Jag kommer att göra 6 stycken olika slimes. Det betyder att 6 stycken vinnare. Det enda du behöver göra är att prenumerera på kanalen, tumma upp den här videon och droppa en kommentar i kommentarsfältet varför just du ska vinna. Så kommer jag dra 6 stycken lyckliga vinnare en vecka efter uppladdningsdatum. Sådär då, då sätter vi igång. Så jag har lite skålar som jag ska blanda i. Jag har lite linsvätska och sen har jag alla de här supercoola färgerna. Så att jag tänker att jag blandar varje var och en för sig. Och sen kan vi liksom mixa ihop dem och göra lite så här coola kombinationer. Så den första färgen som jag tänker gå loss på är den här glitterorangea. Alltså den är ju så snygg. Alla de här glitterfärgerna är så himla fina. Så de kom liksom i ett storpack och jag tror jag betalade typ 200 kronor för de här när jag beställde dem från Amazon och det tog ungefär en vecka att få hem dem. Sätter igång med att hälla ner lite av det här limmet här. Sen kommer vi behöva ha någonting som vi ska blanda med, så jag har tagit fram lite sån här plastpinnar bara så jag kan röra runt det här ordentligt. Fram med linsvätskan. Jag är klar med det här orangea glitterslimet. Alltså det är så nice. Ser ni hur det verkligen så här skimrar? Alltså wow, så himla fin färg. Jag älskar verkligen det här maxade glittret i det här limmet. Nästa färg, då tänkte jag ta den här supercoola blåa glitterfärgen. Så jag tänker att jag gör ju alla de här glitterslimerna för sig, varje färg. Och sen så testar vi liksom att blanda lite och kanske att det blir något så här supercoolt unicorn slime med lite såhär blått, lila och rosa. Och sen testa att göra alla färgerna för att se om det funkar så att inte allting bara giggas ihop och blir typ så här brunt eller ja. Som sagt, man vill ju ha de här coola färgerna. Det blåa glitterslimet är klart. Alltså ni ser ju den här färgen. Det ser ut som typ så här tropiskt hav. Det bara blinkar så här turkost och blått och bara glittrar. Det är så himla fint i färgen. Alltså wow. Vi går direkt vidare på nästa färg. Den här slimegröna, fast den är ju maxad med glitter. Här har vi den gröna färgen. Bara glimrar och glittrar och tillsammans med den här super slimegröna färgen. Det är bara för coolt. Tre färger är avklarade. Vi har 3 stycken kvar och sen är det dags att bara mixa. Alltså jag är sjukt taggad på det. Jag tror att det kan bli riktigt, riktigt coolt. Verkligen som en sån här superball regnbåge. Vi kör vidare med den gula färgen och sen har jag den lila och rosa har jag sparat till sist. Här ser ni det här gula slimet med massa glitter i. Alltså det är ju så nice. Alltså ser ni det här, de här färgerna. Bara älskar de här neonfärgerna. Jag sparade mina 2 favoritfärger till sist. Rosa och lila. Så jag tänker att vi häller ner dem här och så ska vi blanda de sista och se hur snygga de blir i färgen. Sen är det dags att mixa de här och se vad vi kan få för coolt slime. Jag måste faktiskt visa er den här lila färgen. Den är så himla snygg. Det här är liksom innan den är blandad till slime. Det är bara själva limmet. Det bara glittrar och glimrar. De 2 sista slimerna är liksom färdigblandade. Alltså de här färgerna, wow! Jag måste ju bara visa er de här. Så här har vi den här rosa. Så här har vi den rosa glitterslimen. Alltså... Så fin. Den här, åh, vad snygg den är. Ser ni hur det bara glittrar och skimrar? Så himla cool. Här har vi den sista för idag. Så här lila och skimrar i typ blått och turkost.
Alltså, ser ni? De bara skiftar nästan färg beroende på hur mycket ljus de får på sig. Det ser ju hur coolt ut som helst. Alla slimerna är färgblandade och nu kommer det här spännande momentet. Jag måste ju liksom testa och ta lite av varje och se om jag kan göra någon form av så här unicorn-inspirerat slime med lite så här regnbågs-slime. Det vore ju hur coolt som helst. Nu hoppas jag att min plan fungerar. Så jag tänker att jag tar lite av varje slime, för de blev ganska stora. Så att vi får liksom alla färger. Jag vet inte om ni ser här, men nu har jag lagt ut liksom en liten bit av varje färg här på slimet. Och det ser redan här ut som en regnbåge. Alltså, ser ni hur fin den här är? Så nu ska jag försöka få upp den här, så hoppas jag att det blir som jag har tänkt mig med det här slimet. Oh my god! Ser ni det här slimet? Det är så himla coolt med alla de här färgerna som bara blandar sig. Det är verkligen ett regnbågs/unicorn-slime. Alltså, wow! Det är ju hur coolt som helst. Det blev nästan coolare än vad jag hade tänkt mig. Wow! Alltså, ser ni de här färgerna? De är ju så himla snygga tillsammans. Som ni såg så blev ju resultatet helt fantastiskt. Alltså, wow, vilka färger. Så jag tänker så här, ni måste ju helt enkelt få testa och göra sånt här regnbågs/unicorn-slime själva. Så att jag kommer ta de här 6 små burkarna som ni kan tävla om. Och så lägger jag en liten så här klutt av varje slimefärg i eran ask. Så ni själva kan göra ert eget regnbågs-slime. Alltså, hur coolt är inte det? Vi är klara för idag med regnbågs-slimet. Alltså, jag är sjukt nöjd. Det här är bland de coolaste slimerna som jag själv har fått göra. Alltså, wow! Jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte att droppa en kommentar om varför just du ska vinna. Tusen tack för att ni tittar allihopa. Kärlek till er alla. Puss och kram. Vi ses. Hejdå!